Alltså kolla vad snygg hon är alltså. Ja. Sitter hon där med sin Trocadero keps och kollar lite TikTok eller vad gör du? Jag kollar på TikTok. Du kollar på TikTok? Mm. Välkomna damer och herrar till Åby Resort. Det är då onsdag den 3 augusti. Och vi känner att vi ska ta och göra en liten vlogg. Ni ska helt enkelt få följa med ett äventyr i vår vardag. Mm. Vad säger vi om Åby Resort? Vi har bott här i typ 3 månader. Alltså det är underbart. Alltså det är så bra här. Men spindlarna här, vi snackar de här. Vi snackar stora som snusdosor. De är håriga. Ja, alltså om man tar bara upp en snusdosa och håller den liksom bredvid. Alltså den är i stort sett lika stor med benen. Och det är inte de här korsspindlarna. Nej. Vargspindlar har jag hört det. Det är inte de här långben. Nej. Det är inte såna, utan det här är solid spiders, ja. You know, they're very thick in the bones and in the bones and in the legs in and in the crops. Och det som säger, kära vänner, ni ska som sagt följa med idag på ett äventyr. Vi tänker att vi ska ta med er, vi ska ut i skogen. Mm. Vi ska plocka lite blåbär, för det finns det riktigt gott om just nu. Och vi säger varenda år att vi ska göra det. Men lika tusan så skjuter vi på det. Och sen när vi väl åker ut varenda år, ni som följer kanalen vet ju det, men då finns det inga blåbär. Men här i Åby, förstår ni, har vi hört att i Åby så är de jättestora blåbären. Ja men precis, så vi tänker att vi ska åka ut, plocka lite blåbär. Vi fyller upp och så gör vi en blåbärspaj. Ja. Men när vi kommer hem sen, jag märkte en sak när jag satt på toa igår. Mm. Har du kollat? Kolla på min toalett, gå in en gång. Kolla upp i taket. Men du får ju inte upp den, det är ju inte... Är det en tryckapparat? Jag vet inte, vi har en mystisk lucka i vårt tak där vi då aldrig har varit. Det båda är ju inte gott med tanke på att det finns stora spindlar här. Men jag undrar, för annars brukar du ju sitta en hasp eller en nyckel eller någonting. Där det sitter ju ingenting. Men vi har en vind! Någonstans måste det finnas en ingång till vinden, eller hur? Ja, men hur ska du få ner ingången? Jag vet inte, jag tänker vi kollar det sen. Om inte den här går att öppna så får vi gå runt huset och se om vi hittar, för det finns ju en vind. Åh, tänk om det finns getingar ja, där uppe. Ja, getingar och stora spindlar. Nej, det är jag inte rädd för, men getingar. Och sen är det ju som så, vi bor faktiskt i ett hus. Alltså det är ingenting konstigt att det kommer in spindlar liksom. Det är inget skadedjur på det här sättet, det är inte jättemånga. Men att, speciellt i vårt grovkök där nere, alltså de kommer ju in utifrån. Vi bor i ett suterränghus, vi är lite halvt ute på landet typ. Mm. Och det är ju så här att bo i hus. Men vi bodde ju i hus för många år sedan på landet. Ja. Där var det ju såna där. Jag och Christian satt och tittade på film. Ja. Och så var det du som sa, jävlar det springer något över golvet. Det var skräckfilm, ja, vi satt och tittade på. Ja. Och det var liksom mörkt överallt. Ja, växtsvart. Ja. Sen så ser Christian bara en skugga och då var det såna. Vi gick och tände och då var det liksom den här stora spindeln som bara övergår. Oh, det är så äckligt alltså. Jag undrar, vad tycker du om spindlar? Kommentera gärna. Är du som oss eller är du liksom så här Steve Irving, orädd för allting och jag är så modig? Nej, men jag är Irving, jag är inte rädd för spindlarna. Berätta vad jag brukar göra istället. Jag brukar mata spindlarna. Ja, Doris brukar fånga fjärilar och allt möjligt och kasta in i deras nät. Och då kommer de ut, och kommer de ut så här och så fångar de dem. Oj. I see blueberries in the ditch. Finns det blåbär? Jag tror vi hittat ett bra ställe, eller? Ja, det här var paradise. Men ska ni verkligen plocka exakt vid sidan här där folk stannar, bokstavligt talat här och pissar? Ja, kan vi gå in en liten bit i alla fall? Jag har två blåbär, inte jag. Redan? Ja. Cataleya brukar alltid mumsa upp alla sina blåbär. Ja. Det är ju gott, eller hur? Ja, det är ju jättegott. Jag ser, det är mycket baggas här i skogen. Men det var gott om blåbär ju. Massor. Saw you walking by today. Let the sun set in your eyes. I couldn't find the strength to say what was running through my mind. You couldn't help but notice me. Staring with that awkward smile from the other side of Thompson Street. I felt love for a little while. 'Cause you looked beautiful in the sunset glow, in that sunset glow. Vi har ett problem. Dorran är borta. Hon gick bort ditåt någonstans. Vänta. Nu ringer hon. Vart är du någonstans? Ja, men jag är här, jag ropar.
ropar ju på er, men jag har hittat ett ställe med jättemega, mega, mega, mega stora. Ja, men du är för långt in. Det blir för jobbigt för Katalej att gå. Kom bort mot vägen. Ja, men jag måste leta upp den där jag lagt av någonstans. Alltså, ni ser ju. Dorran är ett nötskal. Det slår aldrig fel. Du går alltid vilse, Dorran. Ja, men jag tror att jag vet vart den är. Du tror det? Jag har lagt den på ett berg. Ja, okej då, men vi väntar här borta. Jag tror att jag vet vart det är, men jag måste plocka lite till bara. Ja, okej, men vi är här borta. Du får ropa om det. Jag något. Ropar! Ja, gör det. Ja, okej då, hej då. Vad sa du, Katalej? Pappa, kolla ut det där du har vänt sig. Va? Coolt! Ja. Vad häftigt! Hur går det? Bra. Går det bra? Ja. Hur mycket har du fångat? Wow. 1 miljoner. Men du har ju finare än duktigare på att plocka på och plocka en pappa ju. Nej, jo, säg inte så till dig själv. Ja, men typ, alltså kolla, du har knappt några löv inuti. Ta och kolla min. Visst, jag har lite mer. Men alltså, hon är sjukt mycket mindre löv än vad jag har. Jag tror dock Dorran är nog den som har mest. Men hon är borta någonstans. Ska jag skrika på henne? Ropa mamma. Mamma! Kom! Jag tror inte ens hon hör, alltså hon är Där, nu hörde vi henne! Kom! Kom! Marco! Marco! Ingen som skrek på Olo. Senare hittar vi Dorran. Du ser ut att ha tappat några kilo, Doris. Du har levt på blåbär och talpar. Och björn. Hur kommer det sig att du alltid ska överdriva sådant och gå så långt in? Ja, men jag letade efter shrimp. Shrimp, det räkor, vet du. Mushroom. Mushroom. Ja, jag tror ju du är vinnaren. Vi måste kolla hur mycket du har. Jag måste bara hjälpa Dorran ner här. Kolla, så här måste man alltid göra mot sin fru. Kom här. Du har alltid varit en sån gentleman. Jag tycker om det med dig. Ändå håller på. Oh, jäklar! Vad mycket! Hallå, kolla, det där stället fanns såna härna på. Wow. Bara såna. Ja, men vad konstigt. Du vandrar ju en vecka för att komma dit liksom. Ja. Vad mycket du har. Jag har inte lika mycket. Men jag tror vi har tillräckligt för att göra en blåbärspaj. Hur mycket har Sara? Halva burken. Ja, hon får lita mig då så hon kan ta med sig hem, tänker jag. Till sin mamma. Ja. Det är Sara, det är min systers dotter. Ja, Katalej säger att hon har skitmycket. Nu är vi då på en ny location och Dorran, det tog inte lång tid. Alltså Bear Grylls, kvinnan. Wow. Vild hallon. Jag har bott på landet så jag hade nog kunnat klara mig, tror jag. Tror du det? Jag tror det. Jag hade byggt ett Royalton Hilton hotell till dig. Vild hallon. Mm. Var den gott? Det var gott. Men de här när vi var små alltid så måste man kolla här inne så det inte finns mask i. Larver. Mm. Mm. Men vi har ju tillräckligt med blåbär. Mm. Vi känner oss redo där, men Dorran känner sig att hon vill inte riktigt ge upp för hon är envis. Jag känner lukten av kantarell. Känner du? Ja. Jag känner. Luktar väldigt svampigt. Ja. Och det här är ju då en annan slags skog mot själva risskogen där vi liksom plockar blåbären. Ja, precis, för så här års vill jag ju bara tala om för er att så här års så brukar kantarellen vara i lite mer grässkog. Ja, sommarkantarellen typ. Ja, precis. Ja, så, sensommar. Och sen i hösten så brukar kantarellerna komma i lite mer tallgranskog. Ja, trattkantarellerna typ. Okej, om det inte är så, om det finns proffs där ute som säger att det inte är så, så säger jag att det är så. För det är, jag utgår ifrån mina egna experiences. Ja, ja. Okej då. Kolla ännu mera. Vilda hallon. Halloni. Alltså du har ögon för det här, Dorran. Halloni. Jag skulle inte gå hungrig med dig i en svensk skog i alla fall. Det hade du inte, kan jag säga. Varsågod, halloni. Kolla ännu mer hallon, ja. Det är hallon överallt. Vart finns svamp då? Ja, show me. Det ska vi ju visa. Tänk om jag, fan vad fett det var som jag bara hittade direkt så här världens ställe. Bara kolla vad var det jag sa. Det hade varit ascoolt ju. Men som du säger, luktar verkligen svamp i luften alltså. Här luktar det och nu sätter vi på våra ving.
Du säger ju att jag har kantarellögon. Ja, jag kan ju säga till alla tittarna där ute att vara färgblind och sen ge sig ut och försöka liksom plocka svamp, det går inte. Alltså jag är värdelös när det kommer. Alltså man ska ju leta efter den här gula färgen, men typ ser jag ett björklöv så bara, åh, svamp nej. Åh, svamp nej. Hela tiden. Hallon har jag hittat. Ännu mer hallon. Och nu kanske många undrar vart Jason är. Jason, han ville vara ute med en kompis idag. Det är en kompis han inte har träffat. Det är våran Martin, kallar vi honom. Eller han heter det. Han har inte varit med honom på hela sommaren. Jason ville jättegärna följa med, men han fick väga lite så här. Vad gör jag? Och då sa jag så här, vet du vad Jason? Passa på att vara med Martin. Ja. Vad vill du? Vad var det jag sa? Vad var det jag sa till dig? Vad var det jag sa? Hittar du kantarell? I find the chanterelle and I told you I'm only speaking of my own experience. Ja, fan hon lyckades. Vad var det jag sa? Titt på tusan, det vill jag också hitta. Ja, jag sa ju det åt dig. Jag lovar att det finns svamp på andra sidan. Ja. Och vem hade rätt? I'm fucking, jag är sånt jävla lallare. Alltså jag är sån skogsmulle. Alltså du hittar. Kolla. Titt på tusan, du missar en där. Och se då. Kolla. Det där var ganska bra för att vara på ett och samma ställe, exakt. Eller? Exakt. Och finns det en, finns det fler. Och vi har hittat kantarell. Jag säger det, lukta. Det luktar exakt så här när vi kom hit i skogen. Ja, ja men de ska inte lukta, du ska lukta. Det luktade så. Ja. Jag bara, det luktar kantarell, nu måste vi hitta kantarell. Så där då, jag tror nog att det är klart. Det vart ändå sjukt mycket. Det vart sjukt mycket och jag vill bara tipsa er alla som har barn eller tycker om att gå ut i skogen och plocka och det. Om ni köper, jag köpte på Citygross för 50 kronor en sån där rafsa. Ja, men Katalina som köpte vi på Ica Maxi, det sa vi tidigare. Ja, det var Ica Maxi, ja. Ja, inte Coop, Ica Maxi. Och de är jättebra, barnen tycker att det är jätteroligt och det går fort för dem. De behöver inte plocka en och en utan de kan bara rafsa. Ja men precis, och sen och är det ju inte. Köper man till en sån här, en sån sil. Ja. Och så bara skakar man så ramlar alla löv ut, kolla. Den är guld alltså. Den är jättebra. Men vad blir det av det här då? Det här ska bli paj. Paj. Det ska bli paj. Hoppa! Tjusigt! Hoppa, jag är bagare och du kan kalla mig för Loppa. Åh, det ser så sjukt gott ut! Men är det någonting vi inte tycker om att göra, då äter en skållhet. Nej, men det ska man ju inte göra. Utan det här äter vi typ efter maten när den kallnat lite, bara gott. Det kan vara lite ljummande gott. Jag tänker som så här, medan den där håller på att svana dörren, att vi ska ta reda på vad som finns där uppe. Okej, lyft mig. Men lyft dig, jag filmar. Bär mig! Jag filmar Doris, ta en stol. Jag, nej, inte den där stolen som jag har byggt. Som jag har byggt. Som du har restaurerat, Doris. Ja, och är det från loppis, du vet, ett ben kan sitta löst eller två så här. Menar du att du gjort en dålig restauration på den? Nej, men det kan gå så. Man ska inte lita på gamla grejer. Och du tror att jag ska nå när jag är så här kort, eller? Ja. Gör jag det? Ja. Du kommer ju inte upp, men du når ju. Det måste ju vara någon sån här lönn så här som det är i USA. Ja men typ in the attic. Om det är någonstans där liksom the haunting is. Tänk om jag sönder då? Tänk om jag trillar i huvudet på det. Tänk om du kommer en sån här stor spindel och börjar krypa! Det kanske inte går att öppna det. Eller? Det går inte. Va? Det går inte. I'm not strong, you're strong. Du byter, du får testa. Men nu kommer ju spinnen komma på mig! Ja! Nej! Jo! What's in the attic? Do we have any ghost in the attic? Let's find out! Det är som en dålig att ha en skräckfilm liksom. Nej, jag tror att den är för isolerad, älskling. Jag tror inte man kommer in här. Men jag såg en sak förut när vi parkerade bilen. Kom. Här är stora tomater om ni vill se. Och så kan jag visa mitt vackra äpple här. Han heter Herman. Herman? Det här är Herman. Det där är Herman. Och man måste kyssa honom. You're good.
Okej. Okay. Jaha, du förstörde hela action. Ja, okej. Okay. Så, nu. Kolla. What's in the attic? I don't know. Will. Det kommer komma getingar och jag kommer ramla ner då, så du vet om det. Okay. Det här att utsätta mig för något fruktansvärt, för okay. Att jag har fobi. Okej, okay, jag filmar. Nej, om det är getingar, jag kommer flyga ner alltså. Jag fångar dig. Visst, varför skulle du tvinga mig? Det är något som kryper på mig. Nej. Tänk om det kommer ut en svärm då. Jag håller i stegen. Gå inte under stegen för det är otur. Och så trillar du. Upskirt. Upskirt girl. Okay. Jag vill inte! Jag får svindel! Du klarar dig Doris! Du var född för det här! Och trosorna i stjärten. Jag trillar om det kommer getingar nu, så du vet det här allvar. Okej, getingar, kom inte nu, för då trillar hon, hör ni det? Ifall det kommer något. Hello, is there any bees in here? Poltergeist, are you home? Åh, det är ett gammalt bo för fan. Där. Ja. Åh, jag vill inte. Det har funnits getingbo här uppe tidigare som Anticimex till och med tagit hand om. Ser du någonting Doris? Då är vi uppe i våran vind. Det luktar jätteäckligt och det luktar gammalt och det är läskigt. Jag ska visa er. Kolla. Ser ni hur långt det är bort? Jag ska kolla om jag kan det här. Dit bort. Vänta. Här ska ni kolla. Ser ni? Det är två ögon där borta som tittar på oss. Jag trodde ju inte det skulle vara så lågt i tak. Var det? Ska jag komma upp här? Ja. Nej. Nej. Eller? Nej. Ska jag gå upp? Ska jag... Som du vill. Men jag vill inte för det är läskigt. Ja, men då gör du inte det. Vill du gå upp? Men finns det någonting där uppe? Nej, ingenting. Nej. Jo, bara lite gamla tvättkorgar och sånt. Jaha. Det behöver vi en inte. Dörr. Ja. Annars ingenting. Ja, men det var inte så spännande. Jo, vad tråkigt. Jag trodde det skulle vara massa roligt där uppe. Jag hade hoppats på en och annan poltergeist och lite spännande saker. En gammal skatt till exempel. Det hade ju inte liksom skadat att hitta så här liksom Kristoffer Columbus gömda Amerikaskatt. Vad jätteläskigt. Ja. Men vad ska vi göra nu? Jag tänker vi ska ta och njuta av våran paj. Ja, du ska följa med mig till växthuset så ska ni få följa med mig när jag plockar lite tomat. Det med? Ja. Now it's time to harvest. Now we're going to harvest in my backyard. Just det, tittarna var ju med när vi planterade allting. Men nu har ju kommit lite frukt. Och jävlar vilka tomater alltså. De största jag skådat. Men det här är körsbärstomater, vad tror du? Ja, ska de vara små? Ja, men jag vet inte, ska jag plocka en och en eller ska jag... Nej, jag tar in kvistar så... Fixar vi det där inne, känner jag. Kolla, gula vackra tomater. Att de ska vara så alltså? Är det klart att de ska, kolla här. Vadå klart att de ska? Men inte klart att tomaterna ska vara gula. Jo, för att det är en sån sort. Jaha. Vad har vi här då? Här borta. Var det inte mycket kvar för världen längre? Vad är det här för något? Varför då? Shit, vad den har klättrat. Det här är vaxbönor. De blir gula och så kommer de och så kokar man dem med lite... smör och sånt. Nu är tiden kommen, vi ska ta och smaka på våran blåbärspaj. Vi ska snart äta matbarnen, så vi kommer käka pajen till efterrätt sen. Men vi måste ju ändå provsmaka lite, eller hur mamma? Hur lite. Fantastiskt ser inte det här ut att vara? Det där ser väldigt, väldigt ursäkta gott ut. Ursäkta mig, men hur amazing. Det här är Ernst Kirchsteiger, släng dig i väggen för fan. Det här, nu är det jag som... Ja, det är vi inte sagt och kanske att pappa gjort exakt allting men mamma kastat på lite på slutet. Så att det är fint. Ja men precis, precis. Men barnen, varsågod och ta er en sked. Är ni redo att smaka? Om 3, 2, 1, kör! Det smakar Åby. Jag känner Åby hela gomspalten. Alltså shit vad gott det vart. Det där vart sjukt gott och färskare än så här det blir det tammetösen inte. Nej, jag själv plockat. Underbart! Men, kära vänner, det summerar då den här familjevloggen. Om ni vill att vi ska göra fler familjevloggar, går ni och smashar på knappen. Så tar vi och säger vad då för någonting. Toodaloo.